5227 eller 5231. Vilken form har basytan? Ska vi titta på A? Ser ni pyramider kanske? Så har vi basytan som är. Ser ni att den här 8 är större än 5. Så de är inte lika. Så det måste vara rektangel. Sen B. Beräkna pyramidens volym. Så har vi volym är lika med stort B multiplicerat med höjden dividerat med 3. Det är pyramid. Och vi vet att B är basen gånger höjden. Alltså jag kan inte använda den här H, därför vi har H redan där som vi har gjort. Basen gånger längden eller längden gånger bredden kan ni använda. Alltså den här multiplicerar med den eller tvärtom. Så V är lika med 8 multiplicerar med 5 multiplicerar med höjden som är 7,5. Dividerar med 3. Så har vi 40 multiplicerar med 7,5. Dividerar med 3. Då har vi gånger 20. Är det, gånger 2 är det 15. Gånger 4 är det 30. Så har vi 300. Dividerar med 3. Så har vi 100. Så pratar vi om centimeter, så det måste vara kubikcentimeter.